Och välkomna till en ny video. Just nu så är jag i Kivik i vårt sommarhus och jag är här tillsammans med min pojkvän och vi ska vara här hela veckan. Jag funderar lite på vilken video jag skulle göra den här veckan. Då kommer jag tänka på att den videon som är absolut mest populär på min kanal just nu är faktiskt när jag gjorde frisyrer. Om ni inte har sett den så får ni klicka er in här där jag visar 5 stycken 90-tals frisyrer. De frisyrerna var kanske inte sådana man har varje dag. Så att i den här videon så tänkte jag istället göra lite olika frisyrer som passar för typ jobbet, skolan. Jag har inte börjat skolan än och de som går på universitetet börjar lite senare, men det är kanske flera som har börjat grundskolan eller gymnasiet. Och här kommer då lite frisyrtips för er på enkla, snabba frisyrer som man kan ha i skolan. Och framförallt frisyrer som inte behöver någon typ av värmeverktyg. Så alla de här frisyrerna kommer att vara helt utan plattång, locktång, fön, alltså ingenting med värme. Det jag kommer att använda i den här videon är en borste. Och jag har inte ett vanligt gummiband, eller jag hade liksom ett vanligt gummiband och jag ville ha likadana. Så jag kommer använda 2 stycken kökssnoddar. Kanske att jag ska ta lite sån här leave-in anti-frizz också förresten. Jag kommer även ta den här, gud jag får då hämta den här. Jag har små jag vet inte vad de är. Jag kommer även att använda den här Revlon Hair Treatment. Och jag tror jag har visat den här i någon annan video. Den kommer säkert inte göra jättemycket, men den luktar sjukt gott. Och den är lite anti-frizz. Så det kommer jag i alla fall ta i, men annars så behöver ni ingenting förutom 2 stycken snoddar och en borste. Okej, så den första frisyren är liksom en slags halvuppsättning. Så det ni börjar med är att samla håret, typ lite ovanför örat brukar jag göra. Kanske lämna lite grann. Och jag har då typ en liten lugg som också trillar ner, men det tycker jag bara är fint. Och sen brukar jag släppa lite här bak så att den inte blir för tung. Sen borstar jag bara lite för att få bort de här bubblorna. Okej, så i den första varianten av den här frisyren så tänkte jag göra en fläta som går här bak. Det här ska bara vara en vanlig fläta. Så jag delar upp det i 3 stycken parts, eller vad man ska säga på svenska. Och sen börjar jag helt enkelt bara att fläta. Så när du når slutet så kommer jag bara att fästa en snodd. Och nu när jag bara gör en så kan jag inte ta den här bruna vanliga snodden. Oj, nu fick jag med lite hår här som inte skulle vara med. Sen kan man ju piffa upp de här frisyrerna med till exempel att locka håret lite eller att platta det. Men de ska liksom ändå funka med ingen värme alls. Så här är den första frisyren. Så vi kör som vanligt ett litet montage där ni får se frisyren. Nästa frisyr är också ganska enkel och även flätor. Jag tycker flätor är ett väldigt bra sätt att göra såna här heatless frisyrer. Så i den andra frisyren så tänkte jag återigen skaka fram luggen. Och sen kommer jag ta 2 stycken övre passager, eller vad man ska säga. Och jag kommer sätta ett gummiband här så länge bara för att behålla den uppe så att vi kan se så att de blir jämna. Gud, det är så stort det här gummibandet så får det precis vara. Okej, så den sätter vi bara där för att sparas till senare. Och sen så kommer jag plocka fram en likadan på denna sida. Jag kommer göra en så kallad Dutch braid och det är när man flätar utbakat. Och då plockar man med sig extra hår. Hållningen. Då plockar man med sig extra hår och så lägger man in det under den första flätan. Eller under den som man tar med sig. Jag vet inte vad man säger, alltså hårtesten eller vad man säger. Man tar alltså den man ska ta och sen tar man lite till. Och så lägger man in allting under. När jag har gjort en liten, alltså typ bara 3 cm inbakad passage. Så börjar jag bara fläta vanligt neråt. Så, och längst ner sätter vi det första gummibandet. Gud, det är sånt köksgummiband så jag verkligen kände det fastnar i håret. Sätter inte för många var på det då. Ja, vi tar en ny liten passage och så gör vi exakt samma sak på andra sidan. Och tricket är väl kanske då inte att plocka upp för mycket på en gång. För då blir det ju svårt att hämta in extra för när man ska baka ut den. Men då börjar jag med att dela upp det i 3 stycken. Och sen flätar jag under. Och se till även här så du inte får med en massa små hår.
Fint. Jag fattar att det är svårt att se på mig som har brunt hår, kanske också i det här ljuset. Jag har ju då inga studielampor, utan ni kan få se min videosetup här i Kivik. Det jag har jobbat med är en sittpuff, en spegel, två stycken pyttesmå lampor som basically inte ger något ljus alls. Här kommer den andra frisören. Okej, det var frisyr nummer två. Ska vi se om jag får av de här köksgummibanden. Annars, medan jag gör det här, så kan jag berätta då att jag och Joel kom hit till Kivik i måndags. Och vi ska vara här ända tills fredag. Och alltså, vi har det så mysigt. Just nu ligger Joel och läser ute. Jag har bett honom att vara där ute för att... Alltså, jag brukar ju filma inför Joel. Men ibland så får jag bara sån känsla att jag inte får till det när någon är här och tittar. Så att, ja, han är så gullig och förstående. Så han ligger och läser här utanför i trädgården. Frisyr nummer tre är nog den allra enklaste i den här lilla tutorialen. Och det är helt enkelt bara en low bun med mittbena. Jag har ju nästan mittbena, men jag har inte riktigt mittbena. Så jag ska försöka att göra den mitt. Det här får vara den mittbenan som jag klarar av. När jag känner typ antingen att man har smutsigt hår, eller om man bara känner att man inte får till sitt hår. Jag ska till skolan och så bara, nu tycker jag mitt hår är väldigt fluffigt men ändå för platt. Så det blir liksom bara så här gardinfrisyr i ansiktet. Och då är detta supernice att ta till. Jag tar lite sån här cream. Då gör man så här och man borstar ner håret. Jag tror jag ska göra en bun, men jag börjar ändå med att sätta en tofs. Och sen så tar jag ett av mina andra gummiband. Förslagsvis tar ni ett riktigt gummiband och inte ett köksgummiband. Ja, det här kan ni ju. Men sen så snurrar ni bara tofsen. Det här tycker jag är en jättefin frisyr när man kanske ska till jobbet eller till skolan. Och bara vill känna sig lite piff. Men ändå känna sig inte att man har stått där och fönat och fixat och donat hela morgonen. Så det här tog i princip 13 sekunder. Så sen kan man ju styla med några piffiga örhängen. Just de här kommer från Lily Rose. Och jag älskar dem, för ni ser den här liksom ploppen här bak har liksom en liten stjärna. Antingen kan ni ha den så här med lite mer slickad look. Eller så kan ni såklart ta fram, om ni har någon liten fringe, så kan ni plocka fram den också. Så här kommer denna frisör. Okej, nu kör vi den fjärde frisyren. Och frisyr nummer fyra. Det är två stycken inbakade flätor. Och det är, nej, nu säger jag inbakade flätor. Det är alltså utbakade flätor. Lägg in en bild här på en inbakad. Allting liksom går in. Medan en utbakad så går ju allting ut. Och då så blir det med den här flätan som ligger uppe på huvudet. Och jag tycker det är mycket snyggare på mig i alla fall. Jag brukar alltid igen att fästa det håret som jag inte ska använda. För att det blir så himla lätt att det... Oh, kanske det här skulle vara en frisyr. Bara såna här ponytails. Okej, bonustips. Nej, bonustips. Sätt dem var ju två tofsar, det var ju ganska sött. Så det här kan jag också göra. Men det var inte det som var frisyr nummer fyra. Frisyr nummer fyra är utbakade flätor. Jag har ganska gläst här fram, precis som min pappa. Tack pappa. Och det betyder att mina flätor brukar bli lite tunna och konstiga där fram. Men jag kommer göra mitt bästa. Så då tar jag detta håret och så delar jag det i tre stycken hårdelar. Och så brukar jag, innan jag plockar in nytt, så brukar jag fläta några stycken liksom vanliga flättag. Så att det ska inte vara så himla fragile. Och sen så fortsätter jag fläta och då lägger jag hela tiden in nytt hår medan jag rör mig liksom bak på huvudet. Okej, så till slut har du ju plockat upp allt ditt hår. Och då brukar jag bara vända om när jag flätar så. Och så bara flätar jag ner med en helt vanlig fläta efter huvudet. Så nu har vi ett stycke utbakad fläta här. Och nu ska jag fläta den andra. Och jag tänkte faktiskt att jag ska fläta den med baksidan mot er när jag börjar komma bak på huvudet. Så att ni får se hur jag gör det. Och sen sätter ni bara en liten tofs längst ner på flätan.
Här har vi dem, två stycken utbakade flätor. Och jag tycker det här är jättefin frisyr faktiskt. Jag har haft det i mina två senaste videos tror jag. Jag vet att jag hade det i den här second hand shop-videon i alla fall. Och för det första så är det sjukt skönt. Alltså för er som har back to school nu, det är fortfarande jättevarmt. Så att det är väldigt skönt att vara i skolan med inbakade flätor. Sen är det lite snyggt också tycker jag. Det ser lite så put together ut men ändå lite cool. Så här ser denna frisyr ut. Då är det redan dags för den sista frisyren. Och den sista frisyren kommer vara en ponytail med flätor. Den här kommer få bli lite freestyle. Jag tänkte på något sätt att jag ska göra flätor i alla fall längs sidorna. Kanske ska jag försöka göra vanliga flätor, för om det är så att man inte kan baka in så kanske det är många frisyrer här som man inte kan göra. Jag gör nog så. Jag kör den här med vanliga flätor, så att om det är så att du tycker det är jättesvårt att göra inbakade flätor så ska du kunna göra någon av de här frisyrerna. Så jag bara samlar hår här på sidan och så gör jag en fläta. Kommer att sätta en liten snodd här så länge, men den ska inte vara här sen då, utan det är bara nu. Kommer det bonusfrisyr igen, men en sån här kan man ju faktiskt också göra, att man bara gör en liten fläta. Men det var inte den frisyren jag skulle göra nu. Så då tar vi på andra sidan och så kör vi en till fläta där då. Så tar jag den flätan och denna flätan. Och sen kommer jag att samla det här då till en hästsvans. Och då tar jag bort den här lila tofsen. Så, och så slänger jag upp det i en enkel hästsvans. Det kommer en liten råttsvans här. Ska se om vi kan kila in den på något sätt. Det här är den sista frisyren. Och här kan man ju även göra en liten bun om man vill. Eller man kan ha det utsläppt som en tops. Eller man kan egentligen ha hela håret utsläppt och sätta snuddar på flätorna istället. Det här är ändå en alternativ version av en hästsvans, men som är lite roligare. Och man har kanske lagt lite mer tid på det. Så det här är alltså den sista frisyren. Hoppas ni tycker om den. Allesammans, det var sista frisyren. Det är 5 stycken frisyrer, en bonusfrisyr. Hoppas ni fick lite tips till tillbaka till skolan, tillbaka till jobbet, frisyrer. Tack så jättemycket för att det är flera nya som har börjat prenumerera på min kanal. Välkomna till er. Om det är något särskilt som ni vill se på den här kanalen så är det bara att kommentera det nedanför. De ämnena som jag brukar göra videos på är ju lite såhär stilvideos. Och det kan ju då inkludera frisyrer och så. Även om kläder, fotografi, jag gör ibland lite DIYs. Och sen så försöker jag att prata om så här self-love och vad man kan göra för att ta hand om sig själv. Sen kommer det ju in en hel del vloggar också som inte har något särskilt ämne. Så om du vill se någonting inom de här ämnena eller något utöver de här ämnena så är det bara att kommentera det. Annars så ses vi i nästa video, så får du ha en jättefin vecka. Hejdå!